nya Transformers Minicons. Transformers Deployers och deras Minicons är redo för strid. Konvertera, ladda, skjut som båt eller fordon. Och här är den helt nya Cyclone Minicons som gör din Cyclone Deployer ännu starkare. Nu kan du ta striden till nästa nivå. Minicon. En del av Robots in Disguise. Med varje deployer följer en minicon. Extra minicon säljs en och en. Du kan samla allihop. Minicons!